Finns det inte någon låt som du tänker på när du tänker på sanning och tankar och... Ja, du ville att jag skulle ta med mig en gitarr. Ja, det vill jag. Man får ju passa på när man har det i soffan. Ja, men det är okej. Jag vet att du kan hantera det, så att det kändes tryggt. Nej, men det finns ju... Jag skrev en låt bara på 90-talet som jag genom åren mer än gärna sjunger, för att den vädjar till det här empatiska och medmänskliga i oss människor. Mm. Här kommer den nya tiden. Det blåser kraftiga vindar. Förändringarnas tid är här. Det ringer på våra dörrar. Är det till glädje eller till besvär? Det beror inte på vem du är. Det beror bara på vad du gör. Den som blundar kommer aldrig att se att det finns ingenting att vara rädd för. Här kommer den nya tiden. Och här kommer den nya tiden. Den nya tiden är... Här. Ja, och så vidare. Jag tänkte, jag sjöng så tyst jag bara kunde för att inte förstöra upplevelsen för tittarna. Ja, det men det är rätt mäktigt att vilken låt du än kör nästan från din repertoar så kan de flesta sjunga med. Ja, nej, men jag spelar ju på cirkus nu och det är väldigt roligt faktiskt. Kväll efter kväll så märker jag hur publiken är med och sjunger. Och...